Den gula väggen gör sig redo. Mm. Ja. Nu jäklar. Men jag tycker vi börjar matchen bra. Första tio jag tycker att vi har dem, men vi hamnar efter sen, vi släpper dem liksom. Så det blir inte bra. Och sen målen, det är bara såna slumpor vi släpper in oss. De hade övertaget i början, eller? Ja. Det var en fantastiskt spännande match, måste jag säga. Ja. Ja, sen hände lite snabba grejer på slutet. Sånt som kan hända. Ja, sånt som kan hända. Vi tar nästa match. Absolut. Hur var det att se dem spela då? Det var jätteinspirerande. Ja. Helt fantastiskt. Skitbra spel. Det var det de hade övertag på hela tiden egentligen. Så hade de lite otur. Ja. Vad sa ni efter matchen här nu? Att vi får hålla ihop. Vi har kommit hit av en anledning att vi spelar tillsammans som en familj. Harmoni, positivt, så kan vi. Kör vi imorgon. Mm. Vad är det som behöver förbättras mer i spelet, har du sagt? Passningsspelet. Och att vi håller vår position. Jag tycker vi tappar här mycket, speciellt nu på slutet. En hel del publik på plats. Ja, det var skönt att ha familjen här. Mm. Det värmde gött. Kommer de kunna vända detta? Det är två matcher kvar i gruppen här nu. Ja, men det är klart. Självklart. Absolut. Ingen tvek. Ja.